Så jag lyfter av dörren i flaket först kanske, så inte den här skiten ligger i. Hej! Nej, jag håller på att stå och spela in här lite, motornörd. Tjena! Hej! Hur är läget? Det är bra. Då har det gått ett tag sedan jag var här sist. Ja, det har jag gjort. Det har hänt mycket. Jag är vägarna förbi bara. Ja. Jag tänkte stanna och titta vad du gör. Ja. Vad har hänt med din A-traktor? Den var ju röd sist. Ja, det var ett träd i vägen. Så det tog i lite. Skrappade helt väl bra. Nej, jag bromsade för ett rådjur och så var det lite hållt i kurvan där. Så jag fick ställa och så körde rätt in i en björk. Det blir jättemycket jobb då. Det gick ganska bra. Den var klar på 3,5 dygn sen. Så var den från jag smällde till den gick på vägen igen. Nu är det skitigt som skam här under. Skärmen satt där inne. Och rambalken stod och snett ut så. Och sen den var 40 cm uthängande på den sidan. Sen den gick inte på en biltransport ens. Den var ju så bred. Så vi fick ta på en dollykärra och lasta upp frammen ändå. Och så körde jag hem. Och hur fort körde du då? 30 eller? Ja, 30. Men jag kom ju på... Och så bromsade, slocknade ledrampen först. Och så såg jag att det var något i kanten så jag bromsade. Och när den tände så gasade jag igen. Och då såg jag att det var ett rådjur så då bromsade jag. Och fick ställ. Och då gasade jag och så lyckades jag häva den sladden. Och sen kom ju nästan 90 graders kurva åt andra hållet. Så då kom jag ju på fel håll i kurvan in. Så då var det ju bara att åka rätt in i trät. Och vad sa du då då? Nej, jag sa lats med. Jag ringde till kompisen som jag skulle hämta och sa att jag sitter i trät. Så att jag bara gillar läget. Men blir du inte arg på dig själv då? Nej, det var lite otur. Men det var bara illa läget. Det var ju redan satt i den i trät. Så det hjälpte ju inte att bli arg på det. Det var ju... Jag har inte blivit helt för det. När jag fick kapa och hela bilen jämst med fjäderbenstonen så bytte hela fronten och rambalkar och allting för den var ju totalt romsned. Så då hade jag kapat och bytt alla rambalkar och fått tag i alla delar och allting. Men här har jag lagt svetsfogen och så ligger den ner där. Jag lägger svetsfogen ner hela vägen ner. Och sen har jag klippt så det byttes upp dit och så ner så. Och sen likadant härifrån och så ner så svetsfogen ligger där. Den ligger syn knappt. Och då ska jag byta lykter och skärmar och kyl och allting. Och sen sist har jag byggt en stor hasplåt under med i 5 mm plåt. En riktig stålplåt. Så nu har du hasplåten till då? Det är så låg och det är så lätt att spräcka D24-trågen. Och de är ju så dyra att få tag i med oljetrågen. Och sen går ju den även upp framför intercoolen om du kollar ner där. Där är ju den även uppbockad framför intercoolen. Om jag hade haft den jag hade smält och hade aldrig krökt så mycket. Då hade den tagit upp stora för den är bultad i 14 bult. Hasplåten. Och går under hela växellådan bak. Vad är det om man skrapar i någonstans för det är den som skrapar i? Var det dyrt att få tag på delar då? Nej, det gick ganska bra. Jag hade lite kompisar och lite så som hade lite och så åkte jag till skroten i Tidaholm och plockade lite så det gick ganska bra. Så jag kapade ju det rätt då här bara ner här och bytte. Där satte sig trät innan huvuden flög upp. För trät satt här inne någonstans sen. Det är ganska bra. Resten av ramdelar ligger ju där. När jag kapar av bilen. Och det finns ju inget som är snett och rakt och sitter ihop där. Det sprack allting och blir helt totalt vint. Kompisen körde hit den och dumpade den här om han då. Nej, inte mycket att plocka från den. Lite går det alltid. Någon liten del kan det vara bra men... Nej, jag ska köra de här två till skroten. Jag samlar ihop en hög innan jag kör iväg. Det är ju en liten bit att åka. Så tänkte jag samla ihop. Det är 8 stycken eller något. Lasta på kärran och köra iväg med traktorn sen. På skroten får man alla... 300 någonstans för papper och kan det vara 500 för en kaross här någonstans. Och sen är ingen katalysator på då så att en katalysator får man ju lite för annars med. Men det sitter ju inget på honom så att man får där runt en, ja, under en tusenlapp någonstans. Bakskärmen ser inte så rak ut heller. Ja, han var ganska nybesiktigad och så var vi ute och körde en kväll och så bromsade kompisen in framför ett farthinder. Och jag skulle bromsa med och säger till kompisen att jag har nya däck på och trycker på pedalen och pedalen lägger sig på golvet. Så då låg bromsbelaget på golvet så det var ju bara gilla läget att styra mot kanten. Så då klippte jag en stor sten där, hoppade ut över diket och så klippte en sten. Så då fanns det inga bromsar. Lyfte ju bara telefonluren och ringde till en kompis till mig då, så han kom med lastmaskin och lyfte upp mig. 9:30 en fredagkväll men han bodde bara några kilometer bort så han kom med lastmaskin och lyfte upp mig då. Så jag hade legat och småbromsat lite hela tiden. Duttat lite så då hade ju all bromsvätska runnit ut då. För båda kretsarna hade klippt så det var hål på 3 ställen. Ett på högersidan fram, ett på vänstersidan och ett i bak. Är det inte jobbigt att hålla på att skruva hela tiden? Nej, det är det enda man får göra. Det är bara illa om man ska kunna köra. Och det är man ska våga lita på så får man göra det. Ja, herregud. Så
Det vill jag aldrig mer vara med om, bli bromslös, för det var fruktansvärt läskigt. Ja, det gäller att tänka, sikta på någon billigt. Ja, och inte hans skinkab. För bugglan var ju långt uppe innan, så nu ska jag kapa på det, ta den listen och snitta bort det där och så byta dig ikväll. Och dra ut tröskel och allting. Var får du den plåten ifrån då? Jag tog en annan bak där och kapar av och svetsar dit. Och sen tröskel får jag ju också kapa och dra ut då. Den är ju bakom här. Den har ju åkt in en bra bit med. Den har ju åkt in 15 cm. Så det får jag ju kapa den och dra ut det med. Men det är ju några bra kjolar på den. De har ju inte spruckit än. De brukar ju vara glasfiber så de brukar ju spricka, men det, mina är gjorda i plast eller gummi eller något, så de håller. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ni verkar köra i diket allihopa. Nej, jag har ju aldrig varit i diket av att jag har lekt. Jag har ju aldrig kört sönder något innan jag har lekt. Det gör ju nästan alla andra. Jag har ju bara haft otur, bromslöst. Det är ju typ en 740 var tionde år som blir helt bromslöst. Det är ju värsta otur att ens lyckas med det. Och sen bromsa för rådjuret, ja. Det var lite otur där med. Men jag har ju aldrig kört i diket på grund av att man har lekt som många andra. Det finns ju många som leker hela tiden och körde igång 10 gånger i diket i vinter säkert. Bara för de har lekt. Så nu så är allt detta plockas ner och plockas ur hela front och allting och lackas allt. Så allt blir rött. Det är så inte märkas att den är smält sen. Ska det bli samma röd färg då? Ja, det blir samma röd i hela motorrummet och allting. Så det inte märks att den har varit grå och smält ifram. Men nu lär ju alla veta om att den är smält. Ja, men det är ju ingen som har sett. Gillar du inte den andra röd färgen har jag för mig du sa? Ja, så vill jag ha den ljusröda. Varför lackar den inte ljusröd då? Ja, då får jag plocka ur motor och låda, all inredning, lacka alla AB-stolpar in i dörrgångar och allting. Det är ett jättejobb. För jag kan inte bara lacka ut sig, då måste jag ju lacka motor. Så jag måste plocka ur motor och låda och allting. Och det har jag inte tid till nu. Det får bli denna. Jag tycker den är faktiskt ganska bra. Och nu har jag beställt hem färgen, så nu får det vara bra. Så det blir den här röda metalliken. Du har ju böttat den här, eller vad man kan säga. Ja, eller det var nog det. Nog förra ägaren eller någon. De har ju kapat fjäderben och kortat stötdämpare och allting. Det är nästan 6 varv med fjädrar i fram. Och 6,5 tillbaka. Den är ju väldigt låg för att vara så mycket fjädrar. Så jag skrapar ju i där kompisen inte skrapar i. Men han kör ryckt. Han har ryckt alla fjädrar runt om. Och där han skrapar inte i någonting. Och jag hyvlar i något fruktansvärt där jag kör. Oljetråget är bara några centimeter från backen. Eller 3-4 centimeter från backen. Det är lite väl tajt. Skit. Nu är det skräpet här inne. Jag kör ju alltid utan skor. Men... Kör du alltid utan skor? Ja, jag hatar att köra med skor. Ta alltid av dem. Nu missade jag när jag körde hem nyss. Så att jag råkar skita ner lite så får jag dammsuga igen. Men varför kör du utan skor? Jag gillar inte att köra med skor. Kör alltid utan. Kör du strumpor bara? Ja, det gör jag alltid. Jag gör med Scania med. Men när du är ute med traktor då? Ja, jag försöker ju. När jag kör med i skogen så brukar jag göra det. Men pappa skitar ju alltid med sina skor. Lampa in med skitiga skor och sen är det ju skitigt. Jag ser en grej som jag tycker är fantastiskt roligt, ratten. Ja, det har blivit eftertraktat nu med bakelitratt. Det vill ju alla ha. Så det håller jag på att tillverka nav nu då så de passar i 740. Jag håller på med 4 stycken att göra innan nu. Jag ska sälja iväg. Ja, det är skönt att köra med. Men det går att hålla rent om, det är lätt att torka av när man är skitig. Om jag får titta på dina händer. Ja, men nu är jag precis skruvat, nu har jag ganska sotiga. Jag har skruvat på en grävmaskin precis när jag kom. En åkerman, en H9, som jag håller på att hjälpa en kompis att göra i ordning lite. Montera på rot och tilt och lite grejer. Har du någonting du har gjort förut? Nej, jag har aldrig monterat på rot och tilt på en grävmaskin. Men så jag drar lite hydraulslangar och lite kablar, lite styrenheter och lite grejer. Lite elventiler. Och... Men hur vet du vad du ska göra då? Ja, men det är ganska enkelt. Det går inte att göra som är fel. Vad säger du? Ja? Det är bara att pröva sig fram. Var kommer det här baksätet ifrån då? Jag tror det är en 850. Det var en kompis som hade det, liggandes. Så det har jag byggt lite fästen till och stoppat i. Går ju åka 4 lite skönare då. Det var så trångt innan, då gick det ju åka 3, men det var ju nog trångt då. Nu åker man ju 3 jättegött. Det var ju, sätter man handbromsen? Nej, den sitter där nere. Den har jag satt där. Nej, det finns inte så värst många som har det. Det finns ingen av mina kompisar som har det nu. Det är bara jag tror. Som har det så här i 740. Jag har ju fått förlänga handbromsvajer och förlänga den och bygga andra spänngrejer där bak och bygga egna fästen för handbroms och lite grejer. Så det blir ganska bra. Din avtraktor, den luktar väldigt grått. Ja, det hänglar nog underbans. Det är typ 200. Ja, jag vet inte om 200 räcker. Alltså det... Ja, det borde vara någonstans kring där. Jag tror kompisen räknar till 200 någonstans. Får inte ont i huvudet då? Nej, nu luktar det inte mycket alls. Hej, Dion. Hej. Nej, jag håller på att stå och spela in här lite, motornörd. Ja, kom ni om en 30 minuter eller något? Ja, hej. Kommer det hit folk? Ja, det var en som skulle hämta lite delar till sin 240. Ja, han var också lite sugen på att bygga helsoffa nu då.
Så han slämtade baksätet. Fälgarna här bak då, vad är det för någonting? Nej, det är en kompis. De är lite spräckta. Det var en som körde i dem lite som de sprack där. Så de svetsas lite. Och de körde i en trottoarkant för henne då. De kallar ju rätt så bra antagligen. De sprack. Och de är ganska dyra, det är MK19 med. Det är inte vanlig MK18, det är ju 19-tummare. Så det är ju, de är ju extra dyra att köpa nya fälgar då. Men det fixar ju du, vet du. Ja, och kompisen får svetsa dem. Så man kan inte ha däcken i alla fall. Nu börjar det regna. Ska vi gå in och titta vad du har gjort där inne? Du skulle ju fixa något traktor sist du pratade. Ja, den har jag renoverat motorn på nu. Jag startade upp den i förrgår. Ja, och så plockade jag en vippansbryggan här nu och alla spridare så kan efterdra toppen. Och sen skruva tillbaka allting och justera in ventilerna. Och sen på med ventilkåpan och tanken och huvuden och det. Sen den var klar. Men vad är roligast att skruva med det? Traktorer eller? Ja, det är ju traktorer. Det är ju renovera motorer och riva. Det är lite svårare saker. Skruva av traktorer är lite tråkigt. Det är ju mest låga rost eller reta elfyll eller något här tråkigt. Hej, det är jag. Nej, vi håller på att spela in klipp med motornörd. Men jag får se om jag kan komma ut och kolla på det sen annars. Det är du då. Ja, tack. Hej. Många som ringer. Ja, det var en kompis som hade problem med bromsarna. Han lyckades inte få dem att ta in för besiktning ordentligt. Han fick tvåa på det. Att handbromsen inte tog som den skulle och en vanlig broms bak som inte tog. Det finns en del som försöker skruva en del själva och lyckas bra med, men ibland får man åka dit och hjälpa till. Och en del får man bara skruva åt. Hur har det gått med den här då? Ja, det har gått bra. Jag har varit inne och besiktat den och så fick han tvåa på ett draget bak var inte godkänt eller det. Jag fick inte sitta ett VBG-drag på det. Jag var tvungen att sitta ett jordbruksdrag på. Någon sån här korkad dum regel. Som inte, det är mycket säkrare med ett VBG-drag. Det är godkänt för 70 ton. Och nu ska jag sitta ett jordbruksdrag med en sprint i. Istället då. VBG-drag är ju vad lastbilar kör med idag när de drar släp. Men det var tydligen inte godkänt, så det måste jag ju ta bort under besiktning. Och sen fick jag tvåa på att en bromslang fram var lite dålig. Så det skulle ju bytas nu och sen in på efterkontroll, men det gick ju inte mer än 4 dagar så skulle jag. Och åkte jag till en kompis och så märkte jag att han kompressen hade inte mer än 2 bar i systemet, det låg väldigt lågt. Sen när jag kom till kompisen då och stängde av där och startade, då låg jag bara på 1 sen. 1 bar, så han låg inte ladda något. Och jag hörde ingen luftläcka heller. Det pös ingenstans. Så att jag körde bort till en kompis som var verkstad och så satte vi på, tog vi den rört i kompressorn och så satte på tryck. Då hade packningarna i fotbromsventilen, den ventilen som du trycker på när du bromsar, hade packningarna i den gått sönder. Så jag hade ju en allvarlig luftläcka där. Det var därför han inte byggde något tryck. Ner där sitter ju den. Krångligt åtkomligt. Du silar lite inifrån här. Och så det är ju där du ska ligga underifrån och skruva den allt det. Alla rör. Så det är lagom krångligt. Och det är inga slangar, det är ju rör fram så du får släppa på det och så böja rören åt sidan. Stålrör så det går ju lagom tungt. Så får du knappt, du får inte upp några nävar heller. Det är så trångt nerifrån. Det låter ju jätteroligt det där ju. Ja, det tog 4,5 timmar att få bort den. Och då var det att få bort den, sen få dit den, det lär ju ta ännu längre tid. Man tar tillbaka alla rör och utan att få korsgänga. Så det lär säkert ta en hel dag för dit den. Så att jag körde ju, han körde i 4 dagar med då innan jag fick den här luftläckan på den då. Men den lär rolig att köra så. Folk flyttar ju på sig i alla fall. Eller en del i alla fall. Det finns ju en del som tror att de kommer emellan ändå, men det går ju som det går. Här har vi den ventilen som läcker. Antagligen är det de O-ringarna som heter sig. Så det har jag hämtat nya här nu. Och ska stoppa dit. Det ska sitta 2 stycken sådana i hålet där. Och sen ska detta plockas på uppe på här sen. Och så är det lite uppe på här och skruvas ihop sen. Så. Och sen kommer pedalen uppe på det. Så sen så allt monteras tillbaka igen. Alla slangar och rör. Så det är 2 slangar och 6 rör. Som säger sen. Men det är det här du tycker är roligt igen. Ja, men det här är ju lite väl trångt att vara där nere och skruva. Men det går alla. Det är ju bara lösare. Men du liksom skruva här och du hjälper någon annan att skruva med en grävmaskin och A-traktor. Har du någon fritid, pojk? Nej, det är ju att skruva. Det är det som är roliga. Så att när jag inte gör något annat så är jag i verkstaden och skruvar. Har du köpt något nytt sen sist då? Nej, nu har han bara nästan sålt. Jag har inte köpt något nytt. Jag har bara sålt. Jag sålde ju den 1080 jag hade och sen sålde jag 2 rollar och lite redskap och lite allt möjligt. Så nu får jag se vad jag ska köpa härnäst. Det kommer ut med bra. Men den Ferguson vi tittade på, den har du sålt? Ja, den har jag sålt. Den du köpte för du saknade den? Ja, den sålde jag. Den ska vi sälja den med. Ja, just det. Då var jag i Gränna och hämtade 2 stycken till. Jag fick en bra pris och de köpte jag och de sålde jag vidare. De
någon dag efter och så. Sen har jag köpt lite mer redskap till lastmaskin eller sånt. Bra. Lite snöblå, lite nya pallgafflar och lyftbom och lite grejer. Men vad ska du ha grejerna till? Det är bra snöblå måste man ju ha för eld snö och hydrauliska pallgafflar. Jag är alltid smidigt att ha. Man slipper hoppa ut och man ska justera gaffelbrädden. Och sen en lyftbom med hydraulisk utskjut då, så från 2,40 ut till 5,10. Och vad använder du det till? Ja, så lyfta saker. Så du behövde den senaste då när jag köpte min skrotcontainer. Det låg en lastbilskran i containern och containern var nästan 3 meter hög. Så jag lyfta ur den här kranen som var 3 meter hög i där. Så det var lite jobbigt att få över den över kanten, men det gick. Då skulle jag ha haft lyftbommen. Vad är stå på tur nu då efter lastbilen? Ja, det får vi se. Så kan jag sälja iväg den och sen sälja hela valpen på tur. Den står fram snart då. När dyrsfyran där ute lackar om någon vecka. Och den är färdig. Så är det hela valpen som står fram. Du har inte gjort något mer med valpen då? Eller? Nej, jag har inte gjort någonting med. Jag har inte hunnit det. Jag skulle vara ute alla andra nu så att jag inte hunnit med det. Så den sällar fram snart. Den Scanian och det är klart. Det skulle inte varit några problem med Scanian, men det är alltid sånt som kommer. Jag ska börja rulla hemåt. Jag svänger förbi någon gång i framtiden när jag har vägarna förbi. Ja, det får du göra. Får vi se vad som händer här. Det här händer det grejer alltid. Det var roligt att du kom förbi. Vi säger på återseende. Ja, tack. Hej på det. Hej.